Menorca är den näst största ön inom ögruppen Balearerna. Ön, beläget i Medelhavets västra del, ligger cirka 250 kilometer från den iberiska halvön. Menorcas flygplats ligger vid öns huvudstad, Mahon. Med en yta på 668 kvadratkilometer har hela ön förklarats ett biosfärområde av UNESCO. Ön erbjuder ett stort utbud av varierande landskap. Halvökenmark i norr, gröna och bördiga kullar inåt land, kilometerlånga sträckor av bergsväggar, megalitiska stenformationer, imponerande klippor och raviner som öppnar upp till vita sandstränder och avskilda vikar av kristallklart vatten. Menorca har en befolkning på 92 440 invånare och cirka 700 000 turister besöker denna unika ö varje år. Menorca har ett typiskt medelhavsklimat med milda och fuktiga vintrar och långa, varma och torra somrar. Beläget i södra delen av ön hittar vi Mahon, huvudstaden anlagd längs klipporna som tittar ut över Europas näst största naturliga hamn, Mahon. På öns västra sida ligger Ciutadella, Menorcas största kommun. Vilket tidigare var huvudstaden. Sitt gamla kvarter överraskar med sin charmiga stämning och vackra arkitektur. Under ditt besök till Ciutadella är en promenad runt hamnen ett måste. Här finner man en typisk medelhavsmiljö med ett stort urval av charmiga restauranger för att prova många färska fiskrätter. I norr, inte långt från Ciutadella, ligger fyren Punta Natti. Ett område med en mystisk känsla där vinden, havet och unikformade konstruktioner fungerar som skydd för ett stort antal olika djur. Utan tvekan är Menorcas största attraktion sina paradisstränder och mysiga vikar. Här finns något för alla. Öns södra kustlinje är utspritt av vita sandstränder kantrade av stora tallskogar och lugna vikar med kristallklart vatten i en unik turkos färg. Tramontanavindarna har skapat norra Menorcas klippiga kustlinje. Nere vid vattnet har sanden en tjockare textur med en djup terrakottafärg. Skyddad bland klipporna hittar man dessutom lugna, gyllene sandstränder med ändlösa små vikar att utforska.